Och fylls honom vid, så synker jag vid lovsång till Guds namn. Synker jag vid lovsång till Guds namn. Han kan skynda hopp. Heilavur skapar världskom ger. Heilavur har det slikt och ro. Heilavur han går och jävig. För det synker hopp. Heilavur till var konga kom. Heilavur till var jävig rätt. Heilavur han går och jävig. Tutt namn ditt högsta, tutt namn ditt största, tutt namn över öll och ner. Kvar trona, kvar större, kvar sval, kvar säte, tutt namn över öll och ner. Tutt namn ditt högsta, tutt namn ditt största, tutt namn över öll och ner. Kvar trona, kvar större, kvar sval, kvar säte, tutt namn där över öll och ner. Jag kan skydda håll. Heilavur skapar världskom ger. Heilavur har det slikt och ro. Heilavur han går och jävig. För det synker hopp. Heilavur till var konga kom. Heilavur till var jävig rätt. Heilavur han går och jävig. Till var jävig rätt. Heilavur han går och jävig. Ja, arm vi färra att höra så förfrat. Så för sin en sang livande trygg som är snir temasangren för Fríggjakvøld. Kommer du tröja till okkom. Hande du in till okkar vær. Hjälp okkom vera tan kyrkja. Som oj du inne men skapa Kultar moina bön. Hjälp mig röka våld. Kultar moina bön. Kärleksböjen lär mig att älska av hjärta så kallt. Lär mig att tjäna som du hävor lärt. Lär mig att gänga här
du bygde brygg. Lär mig livande trygg. Ge mig ett hjärta som loar, ett brännande kärlekans barn. Bruka mitt liv till att värma det kallt och som hos God tar mina bön. Hjälp mig röka vår. God tar mina bön. Kärleksbön jag tog. Lär mig att älska av hjärta så kars. Lär mig att tjäna som du är vår last. Lär mig att gänga här du byggde brygg. Lär mig livande trygg. Lär mig att älska av hjärta så kars. Lär mig att tjäna som du är vår last. Och lär mig att gänga här du byggde brygg. Lär mig livande trygg. Lär mig att älska av hjärta så kars. Lär mig att tjäna som du är vår last. Och lär mig att gänga här du byggde brygg. Lär mig livande trygg. Ja, så kommer Helena Vank upp. Och att leva för Herren. Ja. Ja, tack för det, teacher. Så jag hoppas att det, om det kände det åren, att nu får det kunna synda mer, att det känner det hon, och jag har det kan tos för öll, att jag är spänt att höra vad jag säger om livande tryck för kväll. Så Nils Paolo, kan ni spela det, kvui tröst du, och utför att du ganska kvui viskar du? Ja, kvui tryck vi. Det är faktiskt nog så invecklade spårningar, men jag har alltid gärna enfaldan. Hvis man tar om trygg så alltid man gott man kan säga att det är något som är subjektivt och något som är objektivt. Känner det till åren. Subjektivt är något som man följer och huxar in i. Objektivt till verkligheten här ute. Tansujan av trunne som är subjektivt det är ta i högre evangeliet, alltså högre sövna om hur God älskar mig, håast det är så bråten och lakter innan och i av syndene. Og hjärsta var driget til hans her, at de sier at her er en God som ikke bare er veldig og stor, men som eisen elskar meg. Og elskar meg veldig personlig, at han døy av krossen og fyrer meg. Da kan man si at God han taler inn i mitt hjärsta, i mitt innere menneske, og sier, kom, jeg vil gjerne hava samfunnet vi til. Jeg vil ha fellesskap, jeg vil gjerne hava du mot viner. Og så får jeg lov til å gjøre mitt liv i vil hans her, og det var det som jeg gjør det til jeg var 12 år, og opplevde at jeg var frelst. Så hade det kanske det subjektiva så ja. Men hvis vi kunne hitja etter Nils Paula helt utifra, eller vi kjøper å granska og kan det imest, så kan jeg si det på hendt om at den kristna tryggvån, hon er ikke blind, hon er ikke bare et låp omkra ved, akkurat som vi kan si, ok, en stand i her, jeg kan velge å leipa handave, så er jeg kristen, jeg kan leipa handave, så er jeg muslim, leipa handave, så er jeg buddhist, og for handave, så trykker vi ånden god der. Altså, den kristna tryggvån er ikke på handamåten. Det er ikke et låp ut i Taumanheim, og så sier man, jeg håper at dette er helter. Man kan kanna og vita,
Jo, Jesus en sølig personer, og først å kanna gamla skrifter, så først å lese tja til dømmes Tacitus, etla Plinius, etla Josefus, som alle levde cirka til tøyene til Jesus levde ut her sier, at det er noe som er Kristus, og det kommer fra Kristus, ja. Du kan ikke lese Lukas evangeliet. Han sier, jeg får spørre deg som møtte Jesus, og så jeg han, og så skriver jeg det nye. Det er det som er Lukas evangeliet. Etla, og det skal være sørste. Spør jeg Johannes, så sier han, jeg har skrivet til et evangeliet, Jesus gjør det flere imensitetjon, og jeg har valgt å ta noe at han vi, og jeg har valgt å skrive det nye, for jeg tid skulle trykva at Jesus, han er sånne gods. Og så skulle du vite at ta det trykva, så får det av et liv for tjøkken han. Ja, ordentlig godt, takk. Og Filip og jeg kunne tid så svære hvordan tid så virker i trunne. Nok ut fra samme grunnlag som Nils Palle har jo nevnt. Hvordan gjør jeg tid til? Ja, skal jeg börja? Ja, alltså jag har ångan till, eller jag har aldrig intressant till att jag ångan till vita akkurat vad jag ska. Som jag var sälja gaver och så där, jag ångan till då sälja sunge, eller spalt med instrument, eller, och jag har faktiskt varit också smägen så jag skulle tåra att tracka fram helt där. Så jag huxade sin rummet där för, men det som jag alltså ska göra, det fick ångan till ett ord svär på det, tror jag att jag gick bara möte och be och hej samfälla vi god och utan att jag var bevisst om det så hade jag blev associera törver alltså till mangla folk imsastan i till de sakkomne ett långstanne och det var bara att säga alltså han skriver ut på Facebook hej vi förra sånt ska jag fått nu om man kunde ha hjälpa kom vi och jag också säger jag tror så inte synja men kanske kan jag se en söve hvis jag fyrra inte mer väl och så för fonten och fick sin dra arbete här och nu är det så en och till söndagsskola och hjälpa till vid imskon och i ungdomsmöten och nästan nu att bäcka att hjälpa till att på fyrra och men det är så bara mot alltså det är så inte matar jag också ofta att det är lugaste alltså man lugar vissten hvis man bara gör gott vittne här som man är för sina vänner och familj ja akkurat här är det faktiskt svär något snack som jag också säger om samkomna isne kristna som det är en grund till hur jag börjar viska i samkomna men jag nu då spyrst om hur jag viskar ut trunna då också jag syns det att alltså det så hur jag viskar trunna till hur mitt dagliga liv är och hur man ätbor är i livet och hur är avhållande liv i min liv ja. Och här på en väg tar jag för också man när spåringen så kommer tankar om Kolosserbrevet. Kolosserbrevet om kapitel 2 vers 6 till 20. Det går bli upp om du vill ja. Kolosserbrevet 2 6. Sent er eins og tid, til jeg har tid til måte, Kristi Jesus er Herren, livet såleis i hånden, og være rådfest, og lete til å bygge opp i hånden, og stedfeste og trunne, eins og tid er lært, og veks i henne vi takkar kjære. Ta så også mot lov, hvordan jeg vil trunne, så kjenner bare til min tre ting på størrelsen her, til at først sier han, være rådfest. Da så sier at være rådfest, da også bare man en grunn, altså at være rådfest er en grunn, det er en klette. Og her er min liv, her er det Jesus som er kletteren, og som er bygd mot liv av. Og hva er det grunndelet som er bygd mot liv av, og det er krossere, det er Golgata. Det er det som Jesus gjør det. Og setter med i fralse. Til nummer 1, så leser man videre, og lete til å bygge opp. Så det bygger opp. Nummer 2, det er også som, hva det er bygget opp? Det er samfunnet av Jesus. Og i bøn, det er bøn i kraft. Og i årene. Året det er fantastisk, det er kraft. Akkurat samme bøn. Adam 2, og som er 3. Og stedfeste og i trunne, en så tid er lært, og veks i henne vi takkar kjær. Her kommer så det sørste, takkar kjærer. Og her også synder det til takkar kjærer i forhold til krossen, det som Jesus gjør for dere.
og eisen en tilbyan, en lovprisan, og mot liv skal være en lovprisan og tilbyan til god. Så det er ikke nok så syndrom til jeg virker utrunde, at man hever Jesus for eia. Og min liv er daglig, der som er til arbeids og middelviner, familie og alt det. Og så var eia syndrom at vi samkom det. Det er en nødvendig på mat i alltid er at virker vi samkom det. Vi samkom i arbeidet. Det som er kjære syndrom her, til at spille låsang. Vi er låsang noen og tjene på tammaten. Kunna leia folk i låsang og selv låsang er god til den fantastisk alltid. Ja, takk. Så tøytninger mye som du sier at tvart, som hvis spørsmålet var hva gjørs du at det er jo grunden til, som du sier, Eisa Philip, om at crossfit er grunden til hva vi så virka, og jeg Eisa, at virka ikke er bra, og vi samkomna at det blir Eisa og i tvars løyvnum, og i akkurat personlig bøn, og tøy vi har noen, og så vi takker Geron, og som jeg nevnte, og så samkomne, utfra tog at vi så finner måter at her bruk for oss. Ja, ordentlig godt. Jeg husker nå at spiritet kan jeg sitte mer om hva Bibelen sier om altså versene som vi gjør. Vi tar oss om livande trygg, vi tar oss om at hvor viktig det er at tjene. Men hvor er det viktig at tjene? Altså, er det viktig at tjene tog at til det som frelser oss. Jeg kan jo si til det. Ja, kan jeg lære meg å si litt syndrom om et året frelster først? Det kan godt være at anklagen ikke ordentlig skil til året. La meg lykke å si, hvordan noe tid kan høyre vi kvart at året frelster blir brukt for å si at er bedre enn en annen, eller hun heldig ikke blir bedre enn en annen. La meg lykke å si, høyre det ikke til året frelster brukt på tammaten? Nei, jeg ønsker det som han tykker godt. Det skulle ikke være kjette. Onker. Jeg minns at en person siden jeg så der, at han får onker til utland at arbeide eller lese, og kom her i samband med kommunistiske tankar og ble frelster. Altså frelster kommunist. Men det er ikke det som Bibelen mener at man er frelster som er kommunister. Okay? Det er mest å være bjergaver. Og søvann er einfalt hånd. God har skapt dere til vinerlig. Vi ser. Men åkra av alt jeg sier, jeg vil gjerne leve mitt liv for meg selv. Og på den måten mister dere samfunnet ved god, vinerlig ved god, og dere gjør det opprøster mot hans vilja. Og det er jo til konsekvensene at dere er utenfor god og i myskronen. Jeg fra frelst og mersker er få knutt vinerbonden av nødjon. Jeg god kommer, sendte Jesus av dødja krossen, så løsner at min opprøster kan være fyrtjo. Det er det som er frelster. Det kommer kjenne god og være hans viner. Og så spør han kan man gjøre noe fyrir det? Kan jeg gjøre noe fyrir at være frelster? Og her er Bibelen øyla grei. Og det man gjerne slå opp på Efesbrevet heter et klassisk sted at suttje at å være frelst vi at lyta av Jesus, vi at trykva av Jesus, og ikke vi gjøre noe sjølve. Så vi sikkert hitja i kapittel 2 i Efesbrevet, vers 8, her stemmer så løsner, tog av nøye, til å få noe som er gratis for åndsje, utan å gjøre noe som en gave som du ferdig for en deg. Tog av nøye er til frelst, vi trygg, og til ikke av tikkun sjølve, til gava gods. Ikke av verskon for at åndsjen skal råsa seg. Så her stender ordet tydelig. Man er frelstor, ja, til en gava som man fer for gode. Man fer det og gjør en trygg. Og trygg er akkurat som hånden som sier, fatakor, jeg har bruk for fyrtjøring. Så fer man så gavene, pura gratis, til at god til å betalt prusen for jokker opprester til Jesus døy i krossen. Et annet vers som er da veldig vel, stender i Rombrand kapittel 4, og her stender vers 2. Da blir vi Abraham. Vær Abraham rettvisgjørter av verskon, hever han nekka rosa seg av. Ikke for gode. Du hva sier skriften, altså hva sier Guds ord. Abraham tror gode, og det var rakken hun til rettvis. Hatt det stender i Mosebåtsene. Og så vil det forklare at han uvirskar, det vil si at han i arbeider, honom vil lønnen rakna. Ikke av nøye, men som nekka han eier av.
det vill säga arbeid jo, og det gjør flere av tikkene, så først løn fra arbeidsgiveren, og det er ikke en gava, det er noe som du arbeid for. Men, stend så, han og ikke virker, men tror av han, altså god, som gjør hin og godlige rettvisa, honom vil trygg hans er råkna til rettvisa. Så Abraham, han ble viner gods, og stod retter for gode, frelster kunne jeg sige, ikke til at han hadde gjort noe spesielt som han fikk løn for, men til at han leit av god, tror jeg at god kunne rette han opp til et vinerlev vi ser. Og det er så jeg som er frelster, så det er ikke jeg de går og gjør noe som hun kunne gjøre. Der kommer forresten 18 år. Ja. Nemlig, ja. Så godt. Så vi visste ikke tog, vi var frelst som du sier, og det er så viktigt. Så jeg husker nå å spørre ganske til Philip, om vi ikke prøves at gjøre noe for dere trygg, at som Nils Paulus sier, at God viser dere nøye, hvor skulle vi virke, hvor det ikke akkurat samme at ikke gjøre? Ja, akkurat. Ja, jeg også ganske at vi tar ofta linte til, eller at man hever ofta hodle hoksa på den måten, at hvor skal jeg virke for god, virke ut trunnet, ta god gjemmer nøye legal? Altså, hvor får jeg ikke bare leve mitt liv, og så har vi det skrekk, og så har vi det som vi vil, og så slipper undret undan at leva. Og i lov og et som man ofta hever hod til at først skal livet til det. Og her også at ta her man faktisk myskilt øyanig om man får också på den måten. Og jeg har alltid nevnt det for också på den måten, men her er alltid mer så at dette er ofte fra Galaterbrevet kapitel 2 vers 20 at vi er krossfest i Kristus og det er ikke langt vid som livet, men han lever i okken. At Jesus, han døg av krossen og han har sett okken i fralse. Så det sender Rombrevet kapitel 6. Rombrevet sier det øyelig godt ofte. Rombrevet kapitel 6. Og vers 16. Men god være tøkk, at vust hava tid være tjener til syndene, men nå er tid av hjertet av våren tog lærer hatt lojen, så tid var given. Og lost fra syndene er det vår tjener til rettvisene. Nå tar syndene med det tjener, ja. Altså vi lost fra syndene. Jesus døg av krossen. Vi har livet under lov, men Jesus kom, og han døg, og han sier til fullgjørst. Vi kunne jo ikke gjøre som Paulus sier. Vi kunne jo ikke gjøre for at være frelst, og for at få samfunnet ved Jesus. Og livet sammen ved honom. Tog at han er døg for okken og sett okken i frelse. Han sier til fullgjørst, det kunne jo ikke gjøre, men bare trygg var med. Og han har vunnet okken evige endeløsning. Og jeg hadde til nærmest av sjålen noe fantastisk, som Rombrevet sier 8. Tid finner jo ikke tralldomsanda, så det atter skulle gjøttast. Nei, det finner jo anda sånne rettarens, og i hånden råpa vidt, Abba feir. Han lyser en sterk åren her, at vi finner ikke tralldomsanda. Nå er vi frelst, nå trykker det Jesus, nå lever vi ikke under lovlånger, nå skal vi ikke leve kua i långer, til Jesus har sett okken i frelse. Og vi finner ikke sånne retten, hånden råpa vidt, Abba feir. Vi har alltid skal sitte til for deg, hvordan er fantastisk. Så er det kærlighet Kristus her som kommer til å tvinge okken og skatt. Da Jesus så står det som han har gjort for meg, så vil jeg sin tjene honom og virke for honom. Så ja, jeg har alltid til at huske til at nei er at det kan vi ikke gjøre. Det er sin skaft også på den måten. Det er så fantastisk hva Jesus er. Ja, jeg husker kanskje jeg kan nesten ikke si at rest for åkken alltid er at det er så les. Altså, nu minns vet inte om jag minns rätt, men jag alltid ständer också i Jakobsbrevet att Guds barn trivs inte synd. Alltså det inte. Och så också bara ut från vad ska man räkna löve att jag säger i brevet jag säger att jag alltid var frälst jag var ung, men jag blir inte fyllt god för det var rätt. Och det var det jag levde ju i synd. Jag levde inte efter hans vilja, gjorde inte hans verk och det är inte gott antalet liv. Alltså man får ringa samviske, man har inte gott andaligt att ta. Det är faktiskt eisen gott för oss att leva i världen eller så. Att leva i hans samfälle och ja, så det är eisen gott för oss också. Ja, så starkt och så. Och det är gott också i tjocken och också om vad är det som motiverar mig till att
tjäna det tog som du säger att wow, hick att Jesus har gjort för mig och hick för god är han så sorgligt det tog att jag vill ut att tjäna för god och jag också när Paul kvart vill allt som vi då tar som nu och så kan det säga så att tyck är i väst alltså kvart är tyck för väst. Ja, kanske jag kan säga att det på händer maten att jag kommer till trygg så får en gåva gratis som vi ska upp på det. Men vi tror nu att löven och kommer inte att tjäna herran. Och det som tror att att tjäna herran och till först och främst jag håller att bygga upp i trygga relationer så kunna göra det. Så det är trygg från saste värste. Det är bara rätt och sömmeligt att det sast att jag har en relation till Gud att jag tillber han och att mitt liv är en tillbedjan av honom. Så människor får att läsa mitt liv av och det är suttja om de åren som vi säger passa eller inte. Så trygg vi värste i tydning att jag tillber Gud och att jag sast om min liv att jag gör det. Och så kan man säga i öronläge så är det tydning att trygg från sast så läsna är det vitt att uppmuntra tygen som är tryggvande som vi mer. Och är ensamma personer, men Herren han huxar alltid kollektivt, han huxar alltid en flock av människor. En samkom eller en vinarskara. Och då är det så tryggande att min trygg kommer till köntar, du hon för att uppmuntra till eisen att leva och till att du lever för Herren, till för att inspirera mig och uppmuntra mig till att leva för Herren. Och så det sista till att säga, det är människor som ännu inte känner Herren som gånger till en flotje eller till en skola eller arbetsplatsen. De läser inte Bibeln, men de läser sitt liv. Och då är det så tydligt att akkurat trygg sast. Att det är en person som har upplevt att Gud har älskat mig och gav sig själva för mig. Jag är inte att leva för honom som en tack. Ja. Ja, så viktigt att nämligen det som du säger att vi har given gaver till att bruka i samkomna och vi går till lov att kunna vara här så att vi kan visa under hur han är. Ja. Och jag också om när jag är här i kväll till Philip som ganska huxar ja, alltså här är jag och jag vill tjäna men huxar kvar kan jag börja. Kvar kan så se om kvar man börjar och i utrymmet att viska. Ja. Akkurat, ja. Här också är det först om det som jag nämnde i början, hur som börjar löven att viska andaliga. Här också är att vi därför inte hela andan i oss. Vi som tycker att Jesus hela anden bor i oss. Det är för själva är väldigt fantastiskt alltid. Och att anden ska nog mynda oss liv om vi lever i andan. Så allt det första är att man börjar till att söka Jesus. Jag vet inte om det är löven som är ganska följas längt bort från Jesus och jag vet inte följa att man hotlat varska nu vill börja komma tattar Jesus. Alltså Jesus är bara vi. Och han är vi och liv och han har ju våra böner och det är kraft och i bönerna. Det är så väldigt viktigt. Så kvar ska man börja och det dagliga allt det. Det är att först sättas ner och söka Jesus, söka andan och i bön. Så det är verkliga kraft och i bön. Och så börjar man att läsa Bibeln om bröjter och det kan man bäst vara vittna utifrån mig själv. Ta i läs Bibeln så följer det verkligen att varskat. Det är kraft och i åren. Och Jesus är livant. Det är också ganska dagliga om också om samkommer arbete och att tjäna Jesus som vi har tagit syndrom. Ta kan man ska börja här. Jag börjar ju alltså i samkomne att tjäna samkomne vi har spelat och ta varje första mars. Det var ju bara det små att då det inte väl spela ganska men man börjar spekla. Kör marmar nöjda och man följer nästan att en apert som tryckvand att jag vill låta gå i samkomne och peka Jesus. Så kanske börja jag vet inte en en uppmuntran kan vara det att man börjar bara ut i små så ska de nog komma. Börja först vid Jesus och samfalla av Jesus. Så det kommer på så börjar så färdigt den samkomna och ja. Det här. Jag också som jag säger i början om att du sa att det manglar folk i sundskolan och här först så alltså
det kan være kattla hisna at du sørst. At du kanskje ikke bor etter, ok, hver skal jeg fære, altså. Som jeg minnes en sier, altså, hvis du blir vi at bo etter et kall, men når sender en vi 100 bøtten i sundagsskolen og når skipet fyrt, kanskje er det et kall hvis jeg selv at her er tvart. Det er mange folk her for her. Ja. Jeg husker spirit her, altså, du er ikke i 3 måneder ungdomsarbeid om bare nu, og du er i virke for her en lunsje, og det er kanskje nek for som eisene er i tog at de det är nek för har någon och det kan vara vant att man bränner ut. Vad kan så se om det att kan vi kunna göra att ta vi bränner ut och så kanske ut för att vi vi kunna förebygga det. Ja, jag kan jumpa upp på att svära spårningen någon tror att jag har något låg hvis jag säger att jag ångan till har fått som att jag är ganska utbränt. Och det är ju så tøyakrävande. Det är det som jag alltid kan vara sträva till. Att det är väldigt tøyakrävande och det som ting som har hjälpt till vid. Men jag har alltid att det är en viktig parter av att svära som spårningen och lycker i att det är mening och det som man gör. Alltså, jag kan väl hålla det sträva till tøyer, men jag gör det att det är alltid viktigt. Och tar man särna sådana meningar ut i allt det, så tror man ganska bättre att göra det. Om man bränner inte lätt ut. Och det är sådär nek mening i att tjäna gode. Alltså, hvis vi inte hjälpte till, eller hvis jag inte har en åkon hjälpte till ungdomsstevnan, eller att möta, eller vittna, eller annat, så vi inte ju haft det här. Vi har ganska kört, eller haft ungdomsstevnan. Och hvis vi inte gör det nu, så för åkar böten, eller ett kommer helt inte att jag som med möjligheter. Så det är att det är så, alltså det är så gärna mening ut och tog inte göra det, självt om det strävar. Och jag husker att tutningen av det som man gör tar viar upp emot det. Så det viar mer än hur så strävar det faktiskt är. Så det är mer search boost. Jag husker som Paulus säger i Filippe, så säger han vet dig i Filippe 1, men det enda nog som säger att tida finns för Kristus skuld, inte bara tryckvan, men ens en loja för hans skuld. Alltså, att det är faktiskt en gåva. Jag husker inte om det som ett arbete, men mer som en gåva som jag finns för Gud. Jag kan släppa att hjälpa eller vara vid hans värsta. Och då jag känner mig själv att i en född syndare så alltid en stor gåva. Jag släpper vara vid. Men lugnt att det så är sagt så hade jag isen att det är viktigt att man huxar att okej, jag ska inte avriga något bestämt till att så råknar vi man kan köra för att bränna ut. Jag har alltid jag ska klara hatt och hatta. Så om du är frälst så och det är då vi att trycka Jesus står för dina synder. Så för inte som du klarar eller inte klarar att bryta hur Gud säger det. Han älskar dig akkurat lika nek. Och då är det desperat och nej att lägga press och kan man ska att man ska helt och åtta. Och ta huxia ofta ett långt om i sig sövna om i bibeln om Maria och Marta. Jesus kommer in till en sån här bygd och Marta kommer mot honom och björn in och hon strujist inte bara en mat och det var allt det där. Och han sätter sig så här eller att det är bara han är där och Maria systern hon sätter sig bara vid fötterna till Jesus att lusta efter honom och Maria som där och ger oss möjligt och hon försöker klia till Jesus om nej men Marta ger oss möjligt och Marta försöker till Jesus att klia om Maria och säger också via henne till att hon ger inte eller vet hon gör sig lite och Jesus svarar alltså Marta till just ströja av mångon men Maria hon har valt en goda luten och jag har alltid att alltså för såna att det är så viktigt för oss och nice att ju det är rätt av Marta hon tjänar god till allt hon gör verk för Jesus och det är mega gott
Men Maria, hon sätter sig bara att faktiskt vara samfälla vid Jesus, att lusta ifrån honom. Och det är så jävla viktigt för oss, till att vi bränner ut hvis vi inte gör det. Eller hvis vi gör det i våra äkna styrke. Och det kan jag själv säga att det har vi ofta gjort. Att jag ska nå hit och hata. Och du vet, så glömmer man kanske bia, man glömmer att komma till god. Och så gör man det bara i sig själv. Och då är det att jag följer med utbrända. Och så också jag bara säga att ganska om och en ger som följs utbrändan att jag har nummer 1 till att vara god be till hans han har ju alla våra böner är snökara soff det som vi inte en gång säga och inte huxa att hur skalt göra något bestämt för att vara en godtryckande till att det tycker sig god atlar att du ska struja så mycket att du bränner ut. Men han inser ett akligt samfälla vid oss. Och han inser att vi tackar honom, så gör det att tacka honom och kom till hans här. Och jag tycker att har vi gör det att har vi liv i tog, så kommer värsten som du nämnde jag snart. Att det kommer bara naturligt. Så jag alltid, vi stod under lov att stäcka av, bara för att gå ut. Ja. Jag hade det eller gott och tåsrum till, så är sin mun till tvars. Man har extrem av tusen till tåsrum i början av Filip om att tvars, om god till vi vursmer nöje, pjövs det en gång tvars, liksom inte göra, ett att Jeffernick få. Jag minns en säger att we're not made to be a puddle, we're made to be a pipeline. Alltså, vi ska inte vara hela bara fylla, lusta, möta och så gör inte vitta, tvars av det att liksom tvars vattnet kommer in och så gör vi det vujar. Men som du säger till eisne vansne vi att vi har inte och röna att kort vujar men vi har inte geva. Alltså, tydningar mycket det är att vi vet lockon och brukar ta i sam vi goda som du säger och så har vi också geva. Nu narskas vi ända nu. Och jag husar att det kunde kanske lycka Sverige så spungen och så får till kött, te och kaffe och vatten som till var hukt efter att löna. Så spungen är väl spirit hon är kvui är allt som vi har tagit om område för en levande trick. Det kunde ganska ödliga se att det var inte hur vi börja. Ja, kanske jag kan göra stort här och bara säga att det är i samband med Efesosbrevet som jag läser. Den nästa versen, jag vet inte minst att jag läser till att våra frälst har nöje till vi trygg, till en gav för god till inte verskon. Och så ständer till vi är små hansara, skapt i Kristi Jesus till gåversk som god framan undan och lagt rejer vi skulle leva och i timon. Det vill säga att kristna livet det är faktiskt en gåva som god till givet bara i frälsa, men liv i attan är eisen en gåva för god till lagt nära framan fyrgång och åker etnast bära som människor och som tryggvante tar ju och läta Herren få lov till att virka och jökna och ganga till lejna som han har attlåg utan gåverk säger Guds ord så virker avvaxtrar leis att det är verset på så säger näga så lösnar att vi skulle inte handla och inte virka för Herren så färger andaliga bli avvaxtrar leis torr och geva onkel avvax på tammåten är god och människor får glädje av åkra liv och samfällan och jag tyda tydningar vid. Ja, jag också kanske ta samma som vi där var inne jag att vi att alltså vi som alltså hur säger man kanske vad man kan säga antaliga glädjer alltså att vi har ett antaliga glädjare liv visst vet är det så gott och ger rätt ansvar på så jag också syns som du är snäv vill jag att ja som Jesus säger Johannes att han är just så att vi kan leva i overflow alltså tvars vi lever i overflow att vi lever till honom ja och jag hade du nämnt det lojka med snäv det vi att ta vita avväxt och ta vit har sunt andaligt liv till such honor och det är ju så inte det viktigaste att honor jag vet det vittnar för honor att de
komma att känna Jesus. Ja, jag är också snett här att jag som sitter vid en ja. Och att även Fríggjakvøld, det trygg och i värst. Du tar så så är om det här. Hur trygg vi värst områdande för en levande trygg. Och också nog snägt att vi god har skapat oss öll. Och han har skapat hver enstagande av oss. Och han har skapat oss vid gavon. Han har skapat oss vid enlikon som han har givit oss. Och som jag stått oss med att han älskar oss så högt. Han skapat oss till att tjäna Jesus. Till att tjäna honom. Och vi som frälst har väl finns några och vi är ett lika med öll. Samkommande tryggvande är öll ett lika. Jesus är hötte och vi är livmänner. Och här också att han ber oss virka som ett lika. Att han sier tjänastnar är imiskar men Herren är densamme. Och det är alltid snägga som kan uppmuntra oss till att virka för Jesus till att jag vill ödla i samman om det. Lugga mycket som onkel luttvinker eller fotren eller vad man är. Så är det lugga värt. Och vi skulle virka för Jesus. Han skaffade oss på grund av det. Men jag är alltid det livande trygg. Vi ska virka till han är livande. Till han bor i oss. Han är han som bor i oss. Till er det. Och att han som, det som Jesus har gjort för oss. Det som blir så livsand och i oss. Till vill jag vid. Virka en livande trygg. Ja. Tusen takk for tid. Og jeg husker om onker har spurningar, så kunne det godt kanskje komme til tikkun, og vi tar veis bønnerom her ute, om tid vil jeg spørre inn her om det. Men ja, tusen takk for det. Ja, selv takk. Ja, jeg tykker godt klapp for det. Ja, tusen takk for et godt sofaprat. Helena, Filip og Nils Paule. Ja, det var ser uppbyggande og ja, det er helt å høre. Takk for sangerens våre, det var spalt. Og ja, nå er vi enda, så kommer Miriam at han har lusing om han lever i Grønlandet. Så hun kommer opp. Det gick bra ju, ja. Hallo? Ja. Hej tid. Jag heter Miriam. Og de som kjenner meg ordentlig vel vet at jeg kan ta seg i tøymavis om Grønland. Men nu skal jeg begynne at gjøre det stort. Jeg har vært 2 år eller 2 sommer i Løtan i Grønland. Og til Løtan er det jeg fikk. Og ja, til øyelig gjevende. Jeg kan ikke færre år, men det er mange av folk. Jeg må skolen øtjånd til dømes leiere og hjelperleiere og ytri og alt möjligt. Ja, det är något helt särskilt att vara i Åkervik. Jag kan faktiskt inte lösa det vid åren. Men jag kan fortälja att alltså levna 4 gånger så lukar som så repta någorlunda till omlai 20 nämningar, levlutagar. Och ja, så är man söver och allt det där. Och ta 4 gånger så allt är någon flott og nått og rødje her, det er faktisk ikke signal eller internet eller næga. Så du får faktisk en helt særlig fri, og altså ser man vi fytt om bøttene og gåen hjelperen, og ja, det er næga helt særlig. Og du får et helt særlig samband ved bøttene, og selv om det er stor, altså som du angst og engst, men du vet alltid hva du har det. Det er så uttrykksfullt, og det er så livande, og det vil jeg så gjerne være sammen med dere. Det søker kontakt med dere, og
De älskar att vara samman vid ögon. Till dem hvis man då var flatta så vill alla genterna flattast. Och så, man finner alltid matar att vara samman så att man inte kan prata samman. Annars är det tolkare snär. Men ja, jag vill säga att detta är alltså det är det bästa ferierna är när jag har haft och jag kan säga vi visste att är färdig att vara här nekva för om god vill så färdig nekva för att träd och jag ska levna och hjälpa till. Jag vill lejare ta jag vill men man kan även vara nottarvakt och allt möjligt annat. Ja, och jag har alltid föringar och grönländingar har något helt särskilt. Vi tar ett gott förhåll. Jag följer ofta att kanske grönländingar har en fördom för det. Alltså, hvis du kommer här till och det är så att du inte är Lucas Timon så haltar det du är en dane eller någon som är större vid än dig men så att det får vita vid det föringar så blir det så öliga att de känner till föringar och tacka emot och vi öppnar och ta halt jag vi skulle göra kontakt där alltså till möjligheten att ha samfälla ut dig till dig ha en bruk för att höra boskapen lukan liksom vit och lukan liksom ett underland och ja men hvis det har fler spurningar eller hvis det har några spurningar så vill vi ner under en base och ja till få en lepa vid information och äntligen kommer jag prata vi kan jag kan ta så vid det går fler idéer om detta ja allt det här. Super. Ja, det är gott. Och jag vet alltså jag lämnar er jävla väl tomt där att bara färra faktiskt utlär som inte samband är och bara så faktiskt bara vara där livet nu någon och komma tatt för gott. Nu är det en pausa upp på 13 minuter så kvart oj. Och när under här är vi så kaka och allt möjligt och ise och här är det faktiskt en myntabox och det blir till att få myntar på den här vägen och ta finna det där nere men det får alltså myntar på den här vägen så äntligen inte alltid det kommer åter. Så vi möter åter om halvtimme, kvart oj och det stundsliga.